den han har det inte Han har inte det som krävs för att bygga ett lag. ska spela, och spela bra fotboll. Var är spelidén? Nu har vi sett ett år och jag kan fortfarande inte se en tydlig spelidé som en stor förändring mot Solskär. Det är fortfarande på Solskärs sätt, det vill säga, att ligga lågt och ställa om, som man är som absolut bäst. För mig är det liksom, Jag kan med väldigt stort trygghet fatta, fatta, bilda mig uppfattningen att han har det inte. Han har inte det som krävs för att bygga ett lag. ska spela, och spela bra fotboll. Hur han gjorde Ajax vet jag inte. Men, men det här är, utvecklingen är inte bra nog helt enkelt. Och, men om han är kvar året ut eh, så, så tror jag att de får svårt utan att stå för en i januari att nå Champions League. Inte för att de är så mycket sämre än förra för det är de inte, utan de får ganska bra. Men Brighton är bättre, Tottenham är bättre, Chelsea, Bournemouth är bättre, Liverpool är bättre och City, alltså, Newcastle. Ja, Newcastle är väl ungefär samma eller lika lite bättre också.